Bei dem müssen wir gerne tanzen. Ist ihr gefallen und ist in den Rollstuhl dann hängen geblieben. Ist nicht mehr rausgekommen aus dem Rollstuhl, leider. Deshalb tanzen, solange du kannst. Sehr schön, hä? The valley, I'm falling in your head over. Hear the wind blow, hear the wind blow, hear the wind blow. In your head over, hear the wind blow. Tschüss! Hat einmal mit mir gefischt. Jetzt bin ich gerade am Film fischen. Tschüss! Я снега вил. Он не снег утрасник. О, я! Den gillar den kudden. Kommer för mig. Solglasögon och caps. Tjus! Laga mormors sko, mammas sko, med lim och plåster. Får vi se. Tack så mycket för hjälpen. Det är sommar. Tänkte jag skulle ta min fina räv i backen. Jag kör från Spanien och kör till. Den är från Sverige. Jag har många djur från Spanien. Det är så fina saker där. De största lejonen är från Schweiz. Extra transport. Och varje har nog, jag tror 500 kilo styck. Och stenarna under dem är 1200 kilo styck. Men de kommer från härifrån. Stenarna har även kungliga slottet uppe, precis där man stenar hos sig. Jag lyfter ögat mot himlen. Det är min fina räv från Spanien. Oh, det är så stor där också. Mina hundar kommer också från Spanien. Jag har köpt ett shoppingcenter. Shoppingcentret hade min djuraffär och det var därför vi har hundar. Där går man in och vill man inte gå ut igen. Och så var det. Och den var den sista hunden vi köpte, det var tredje hunden. Då sa Oliver, han tror jag var 10 år eller någonting. Han drog i min arm och sen knep han och sa att jag går inte ut utan den hunden, mamma. Det är den första, nej det är den andra hunden som kom. Söta, det har verkligen varit väldigt tacksam. Och den räven kommer också från Spanien. De har mycket fina stenfigurer i Spanien, inte så mycket dyra. Jag har köpt mig jättemånga för den här gården. Den är jag tycker om jättemycket. En så fin stil på den. Jag tror även härifrån kan jag få in de fina lejonen. Inte de största lejonen men två mycket vackra lejon. Jag tittar mycket på stenfigurer och letar efter nya saker. Och sådana, de lejonen, så vackra har jag knappt sett någonstans. Och har nu försökt också köpa en till och de är slutsålda. Även i Spanien hittar inte de igen. Där har jag också ett rådjur, nu ser man bara halva. Den är också från Spanien. Jättevackert för mig ifrån, så jag har fina blommor ifrån pappas gård runt omkring. Ska vi se något annat djur synligt? Ja, ekorren. Ekorren ser man också. Där har jag en fågel. Ja, det var otroligt, men jag kan få in mycket ändå. Jättesöta saker. Där bakom har jag en snigel. Också jättesöt. Passar verkligen här på gården. Och här ute har jag. Där ute har jag ett
också en, det ser man inte bra, det är en hare. Här har jag katter. Två katter. Och här är en jättefin vacker dam, men den är från Schweiz. Och där var en horror att få hit henne. Hon är stentung, jag skadade nästan bilen när jag hade den här bilen. Och när jag hade körde genom Europa med den bilen och den här figuren hade jag en trafikolycka. Jag blev påkörd bakifrån. Och jag flög in i en annan bil framför också, för den andra hade sån himla fart. Och som tur var, jag hade stenfiguren bakom mig, som tur var hon så tung att den inte flög på mig. Ja, det är tur. Tur i oturen. Tjus! Färdigt i alla fall, den här andra som körde på mig, han hade total skadad bil och min bil, som tur är, Audi. Pojken, tusen! Bra kvalitet och hände ingenting, liten skrapa. Den framför mig där jag körde in, den var också bra med skadad. Så är det när man köper dyra, fina bilar. Det är den bästa försäkringen och jag kör så mycket så verkligen det är det värt. Plus att den inte drar någonting, för jag har diesel. För att köra genom hela Europa på 17 timmar. Ska jag tänka två gånger, helt underbart. Tjus! Från pappa. Jag har köpt tält med Olle. Han är så geil, kan inte hytte. Spelar så länge var det. Ja. Das ist meine Shoppingtasche. Även hans Maurits. Det är ju tradition. Sen vi båda är där på grann. Vad står det med saken? Så, vi är en häck gefangen. En hargen. Vad är kul. Tjus. Ciao. Das ist schön.
Hi, jetzt bin ich auf Friedhof von meinem Papa. Papa, tanze mein Docker, mit der Lüderlange, nach der Fliegen, so wie diese Dünge. Tanze mein Docker, mit der Lüderlange, nach der Fliegen, so wie diese Dünge.